Då är ni alla välkomna till fredagssoffan denna mars-fredag. Och jag heter Janne Persson och jag jobbar som kompetenssamordnare här på Statskontoret, Statskansliet heter det till och med, i Borås stad. Då. Jag var inte här, det var så. Min gäst, Pia Sennfors, du är på Stadsdelsnämnd Norr. Ja, förvaltningen Norr, ja. Förvaltningen Norr, ja. Jajamän. Och ja, berätta lite grann om ditt arbete. Vad gör du? Du är samordnare. Ja, jag är planeringsledare. Planeringsledare, ja. För kost- och lokalvård. Ja, och vad innebär det dagligdags så att säga? Det innebär många olika saker. Bland annat så håller jag på med kompetensutveckling utav våra medarbetare då. Ja. Anordnar en del egna utbildningar, utvecklingsdagar bland annat då. Ja, just det. Sen är jag ju även en administrativ stödtjänst också. Ja, just det. Du ingår i det teamet där liksom. Ja, för våran verksamhet då. Ja, ja, ja. Och din yrkesbakgrund, vad är den? Ja, det beror lite på vilka år vi pratar om. Okay. Men ska vi backa närmast tillbaka så är det inom kosten. Ja. Jag har jobbat lite grann som kokerska men mest som ekonomibiträde har gjort. Ja, just det. Du gick ju på utbildningscentrum. Jajamän. Ja, denna fantastiska enhet vi hade. Ja, det var toppen. Stad, ja. Och vad är det bästa med jobbet tycker du då? Ja, men det är ju framförallt det här med utbildningar, kompetensutveckling. Ja. Mm. Att få vara med och bidra till att utveckla våra medarbetare, att få utvecklas själv, att jobba med den typen av frågor. Det tycker jag är fantastiskt roligt. Mm. Och så hade vi ett stort EU-projekt här i Borås stad som du var väldigt involverad i. Ja. Vilka förvaltningar var med i det här projektet? Det var ett stort projekt. Det var 13 kommuner i Västsverige som var med. Så att hela Borås stad var ju med. Plus då de här andra kommunerna. Så det var jättestort. Det var 1700 deltagare hade vi på det. Oj, oj, oj. Mm. Och projektet hette? SKY, stark kompetens och yrkesstolthet. Stark kompetens och yrkesstolthet, ja men det låter ju spännande. Vad ingick i projektet, kan du berätta något om det? Ja, det hör man nästan på titeln där, vad som ingick i det. Syftet var ju då att så att säga stärka kompetensen. Våra medarbetare behöver kompetensutveckling så att utbildningarna var både riktade professionellt då. Att få en prylutbildning vad det gäller lokalvården. Prylutbildning, vad är det? Ja, ja, det låter ju precis. Lite, måste du förklara? Ja, precis. Man är så inne i sina egna begrepp som man tänker att det vet ju alla. Ja, precis. Ja, prylen är en utbildning för lokalvårdarna, just för yrket så att säga. En yrkesutbildning. Okay. För att kunna att lära sig hantera maskiner, golvvård, kemikalier, hela paketet där då. Och det var någonting om att man utbildade instruktörer som sen utbildade sin tur i organisationen? Ja, absolut. Och tanken var ju att vi helst under projektets gång då skulle ha hunnit med att certifiera de här handledarna till att kunna utbilda sina egna kollegor då. Ja. Tyvärr så har vi inte hunnit med det tack vare tidsbristen då, men vi har förhoppningar om att det här ska kunna fortgå i våran egen regi och att, att vi ska kunna få ekonomiska möjligheter till att arbeta med detta. Så att, för att det måste betyda väldigt mycket för organisationen om vi har instruktörerna i organisationen som sen kan. Det måste ju vara kostnadseffektivt och så här också. Det är kostnadseffektivt och det är även hör ihop med det andra syftet som fanns med där, ökad yrkesstolthet och även självkänsla. Alltså det är ju att utveckla människor i verksamheten. Att arbeta med lärande organisation, det är ju fantastiskt bra. Ja, ja det låter ju väldigt spännande, men det blev tidsbrist. Alltså det var lite... Ja, det hanns inte riktigt med hela allting så vi får jobba på det. Ja, ja, ja. Men då är det viktigt, ännu viktigare att förvaltningsledningen ser möjligheterna i detta och att man verkligen jobbar vidare med projektet då. Ja. Eller med det här då, ja. Ja, och sen var ju du faktiskt moderator här nere på Grand Hotel. Jag hade förmånen att få vara med i den här slutredovisningen och det skötte du galant. Hur förbereder man sig för ett sånt jobb? Man förbereder sig mycket kan jag säga. Många timmar har jag lagt det, på det. Jajamensan. Sen får man ju så att säga försöka vara så beläst som det bara går. Sätta sig in och det handlar ju väldigt mycket om både ämnet men också helheten. Att så att säga
vara med där och då, läsa av lite och försöka hantera sammanhanget helt enkelt. Ja, hade fantastiskt du roligt. Ja, hade du pratat med alla de här som du De jag hade fått tag på. En del fick man jaga och de fick man inte tag på, men så gott jag kunnat har jag gjort det. Ja, okay. Riktigt, riktigt roligt måste jag säga. Det är nog bland det roligaste jag har gjort. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Du såg ut och trivas i din roll där och gjorde det jättebra. Så tack så att det var jättefint. Du, ja, de här yrkeskategorierna, städ och kost och så vidare. Vi försöker ju få hit Gun som städar här på våran avdelning här till soffan. Ja. Hon går i pension här lite längre fram. Men hon är svår att få i soffan. Är det så? Ja, jag tänkte att hon skulle få berätta lite mer praktiskt om hur det funkar och vad vi kan bli bättre för att hjälpa henne då och så vidare, va? Men de får ju inte mycket kompetensutveckling. Precis. Och då pratar vi ofta utbildning när vi pratar kompetensutveckling, men det finns ju så mycket annat i kompetensutvecklingsbegreppet. Hur jobbar ni med de andra delarna som inte är direkt utbildning? Precis, och där tänker jag just det här med självkänslan och självförtroendet och status i yrket, om man säger så. Personligen så jobbar jag väldigt mycket med att försöka lyfta människor, att se människor, att uppmuntra människor, att de ska känna att de är värdefulla. Så. För jag tror att det är en del av kompetensutvecklingen, att känna att man vågar, jag är värd någonting, jag kan faktiskt. Ja. Får du det bemötandet ifrån dina chefer och så här? I din omgivning? Ja, det ser ju lite olika ut. Ja, ja, det är så, ju så det kan vi bli bättre på. Jajamän, det är ingenting man har gratis, utan det tror jag att man måste både prata om det och arbeta aktivt med det. Och framförallt vara medveten om det. Att de flesta människor funkar likadant. Ja, precis. Ja. Och du är ju verkligen en ivrare utav det här med värdskapet. Och Jan Gunnarsson heter ju författaren här då. Du har väl alla böckerna och har läst alla böckerna också? Ja, jajamän. Ja, vad är det som är så gött i det som Jan Gunnarsson predikar eller som han lyfter fram, tycker du? Ja, men det är ju allting. Om man bara ska titta på honom som författare så tycker jag man kan rekommendera hans böcker bara som läsning, för de är så väldigt roande och lättillgängliga. Jag brinner väldigt mycket för estetiska bilder och så med, så att jag tycker att de är så fina, så jag har möblerat mitt kontor med bara för att få bilderna. Så. Sen om man går till innehållet så kan man väl säga att han har satt ord på det precis som jag har burit på under många år. Precis det här med att arbeta med på ett tydligt sätt, att vara välkomnande. Att människor ska känna sig välkomna dit man kommer. Att man så att säga skapar ett klimat där människor trivs och känner att det man vill vara. För jag tror att det påverkar våran hälsa, det påverkar våra arbetsplatsers attraktivitet. Alltså sånt sprids ju, man känner ganska snart om en arbetsplats i klimatet är bra att vara på. Och det här tycker jag, det är liksom grunden. Skulle vi få till det på våra arbetsplatser, då hade vi kommit långt. Ja, ja. Det låter gott. Ja, det är gott. Du Pia, du är ju också en som söker kompetens och kunskap. Och du har ju faktiskt sökt dig till högskolan i Borås. Jajamän. Vi har ju något som heter Centrum för arbete och vetenskap, CAV, eller KAV säger en del. Det är någon föreläsning här nu i dagarna i april någon gång, 3 april tror jag det. Och du brukar gå på dem. Vad säger du om dem? Är det något som fler chefer skulle kunna gå på, planeringsledare och så här? Tycker jag absolut. För egen del så känner jag att jag har ett väldigt stort behov av input, så att säga. Att vara med och se vad som händer i samhället, vad som händer runt omkring oss. Och i och med att jag i vuxen ålder har själv läst på högskola, så känner jag att jag fortfarande har det suget att jag vill få till mig lite vetenskapligt, även praktiskt, men alltså hänga med helt enkelt så. Och det finns mycket att hämta där. Och gå och lyssna in och förvalta. Ja, det är ju gratis föreläsningar. Ja. Så att det borde vi faktiskt fylla lokalen varenda gång. Så att, ja, det är tips till er tittare här nu då. Att försök att hänga på där. CAV. Ni får googla på det som man gör nu för tiden. Ja, Pia. Tiden är ut. Våra 8 minuter har gått och vi går in på den 9:e och 10:e minuten här. Vädret ute, det är ju faktiskt lite molnigt, men jag ser lite blå fläckar.
Hur blir det nu? Då blir det Sjöbo sommarstad i helgen eller? Det blir shopping i Göteborg tror jag. Shopping i Göteborg. Ja, ja, våren. Koppa in våren. Ja, just det. Ja. Jo, men det måste vi göra också, vet du. Ja, vi tackar. Jag tackar Pia och jag tackar er för att ni har tittat på Fredagssoffan.